Ja. Kom och... Oj! Jag ser en sitt på den. På svampen där. Ser du inte att den är taggad? Åh, riktig liten leguan. Där smet den. Ja, jag gjorde den. Jag trappar på den. Ja. Är det här dina? Här borta är det. Men de har varit hans pappa. Han är bakom den där Ja. Men jag visste det kom. Här är en i Lund. Jag tror du skulle säga här är en hårt arbetande man. Han är i Lund. Han är grön. Ja, han är grön där. Ja, får jag lov att filma framåt?